Stretching. Innan korksen kommer, nu är stretching. Ja, exakt. Oj, man är stel. Nu har jag stretchat. Så har man ju så bra balans också. Jag gör såhär safety hops hela tiden, för jag kan inte stå still. Ja, men nu, vi ska köra lite nu när Lukas är här. Ja. Lukas är tillbaks. Han har varit borta, den försvunna sonen. Ja. Då blir det skidtricks. Mm. All day long. All day long. Så här blir det en sesh med bara massor med skidtrick. Ja. Och jag tänker att vi tar nog upp skidorna också, så vi kör dem med skidor till och med. Just det, det måste vi göra. Det måste vi. Får se första tricket då. Åh, oh, det är ju en klassiker. Ooh. Är det en rodeo? Rodeo. Rodeo. Upp. Går det med en flat spin då? Ja, tycker jag. En sjua kanske? Ja. Jaha. En långsam kort. Vi kör en dubbelkort till igen direkt då. Ja, okej, okej. Nice. Det där var en bra start ändå. Riktigt bra start. Fett. Får vi se en dubbelkort till? Oh! Den var mer över huvudet än vad du brukar göra. Ja, jag vet. Dina brukar bli flatare än så. Ja, men det var... brukar jag hoppa högre med. Ja. Nu kände jag att jag tog i mycket mer och då blev det nog mer flippig. Ja. Men vi kör en till. Kör en till. Oh! De är flippiga idag! Är de det? Ja! Du brukar göra dem flat, men den är snygg, men... Är den det? Ja, jag... Men de är inte som vanligt. Nej, jag måste kolla. Kasta därifrån, jag kollar. Så jag ska testa en dubbelkork 14. Eller en sne full om du är gymnast. Står du där? Ja, om jag hoppar på den så kan jag hoppa. Jag vill inte göra en i fobbit först, för att jag vill komma till det stadiet. Ja, jag kan göra så. Är det okej om jag har den så här? Det är inte. Du ser groggy det. Ah, sorry, alltså det där var en hård för att jag har ont i svagheten. Jag ser det här sen, alltså. Jag sa nästan snyggt för dig när du körde, för det var jättebra ut. Det såg bara han kom. Jag var yes, och sen bara, och sen stirrade jag. Och man gör ju safety flips, alltså det hände ju. För du hade grejat om inte han var på mitt i vägen. Ja, du menar det? Det här är vad jag kallar KO. Det där, vet man kan du... säga att det är KO Deluxe. Men det var fett. Du landade en bra ju. Jag har ingen rätt att klaga med mitt smalben. För mitt smalben gick i ditt huvud. Så det är du som har det. Jag ska säga det. Med tanke på hur ont det gör här. Aj! Aj! Ja, det känns så. Förlåt alltså. Nu tar vi det. Mattinkastning är det farligare att kasta in mattan, har vi lärt oss det. Alltså, det är inte så att man kan landa på nacken. Det syns nästan till och med. Det är inte så att man kan landa på nacken, det är så att man kan få ett ben i huvudet. Ja, precis. Sorry. Nu börjar jag gå över. Ja, bra. Now are they friends again. Nu får jag inte använda matta mer för att det är livsfarligt. Jag säger alla utrym. Jag ska göra dubbelkork, alla får flytta sig. Ja, precis. Ah, okej. Men känner du att det är dags att hämta skidor eller? Eller vill du köra lite först? Jag skulle vilja
Den är snygg alltså! Den där är fin! Den var bättre va? Ja. Hur känns det? Ovant är det. Vadå ovant? Du har ju varit i Sälen hela vintern. Det där måste vara vanare än att inte. Jo, alltså. Ja, men alltså... Jag bara driver med dig. Ja, du har ju rätt. Du har ju en poäng. Snyggt! Oj, oj! Allting blir så mycket tyngre med de här alltså. Ja. Och se om jag kan göra en sån liksom. Ja. Hålla, vi ska se. Ta det igen så att folk såg där vad det var en mina. Kolla! Precis! Och sen en sån där tänker jag. Mjuk rack. Lite mer höjd! Jag bromsar rotationen så mycket när jag sträcker ut armen. Ja. Jag höll så, men jag hade inte greppet. Nej. Jag ska få dit greppet ordentligt. Jag ska backa lite. En flätspin då. Ja. Men typ. Ja, där ute. Ja. Jag tycker det är bio. Ja, eller mer bio skulle jag säga. Ja. Det är en bio. En bio? Ja. Ah! Typ bara, tänk bara att du ska göra en vanlig tre och så bara upp med bena. Ja. Den där kan du bra. Ja. En sån då? En sån kork? Ja, en blant. Oh! Nice! Nice! Bra! Wow. Den var jag inte beredd på. Jag bara skickade dubbel. Hur landar du? Med tårna ner eller? Det gick bra. Nej, du kommer... Ja. Nu får du köra. Jag inte bra. Där ja! En miss i femma då. Ja. Ta lead en gång till. Vad ska jag? Lead en gång till. Lead en gång till. Ja. Nice! Jag håller den bra också. Va? Jag håller den fint. Ja, det gör du. Jag testar en sån. Ja, okej. Okay. Och precis när jag kommer runt. Nästan med våra fina rail här. Ja. Man kommer upp såhär. Ja.
Ja, precis. Åh, Mystico, va? Ja! Yeah. Hur går det? Ja, jag är trött. Jag ska avsluta med en vanlig frontflip bara för att jag inte gjort det på skidorna. Ja. En Superman frontflip. Superman? Okej. Ja, det tror jag också. Det tror jag också. Bra. Det är bra. Ja, det är bra. Åh, så bra. Hur gör jag? Rodeo. När du försöker på den här Rodeo. Alltså, bara Den ska gå, men den är vidrig.
Kan man inte... Vill du starta med hoppa av? Det var nästan det jag tänkte, att det kanske är lättare... Min utmaning, vi kör regular först, okay, och sen hoppa. Ja, ja, ja. Och vi ser om jag sätter den. Det är ju, regular när lugn och sen ska man in i jättekonstigt. Ja, men regular har man så bra koll på i själva ingången i, så att... Åh, oh, jävlar! Åh! Oh, det är gott, va? Fan, vad bra det är! Hoppa! Åh, oh, oh, det var ju bra! Jag tror... Det där kanske var en... Det var fan mer än en korpor, va? Jag menar. Vi får kolla på, men det är godkänt av alla. Ah, dåligt! Åh! Oh. Fruktansvärt bra, det är så jäkla snyggt. Nu är vi klara med våran session idag. Ja. Fan. Det var nice. Ja, det var riktigt nice. Shit vad bra det har gått. Ja. Vi kommer nog göra lite sjukare grejer framåt i tiden. Det kommer vi. När vi kommer igång lite. Nu är det så här, för mig då i alla fall kan jag känna det är bara att försöka komma igång med att hitta kontrollen igen med att hoppa. Och sen, nu måste han ju komma över hjärnskakningen han fick av mitt ben. Ja, det är med. Ja, men så det är, nu är vi klara härifrån. Men jag tänkte lägga in att det är faktiskt så att jag har köpt en cykel. Mm. Och Hampus, som ni säkert vet vem det är om ni har sett den här kameran, han har köpt en skateboard. Och du har en skateboard också. Jag har en skateboard med. Så det här är från min första dag på cykel och Hampus första dag på en skateboard. Du var inte där. Nej. Men nej. Vi kommer nog bli lite videos när vi försöker lära oss hur man gör såna grejer i en skatepark. Ja. Så här kommer lite från när vi var och när jag var och försökte cykla min första dag på en cykel. Ja. Ja, inte ja, på en trickcykel då, på så man ska göra någonting annat än bara cykla framåt. Ja, exakt. Så njut av mina noob moves här. Så mot slutet av sommaren kanske det kommer något fränt. Det ska bli spännande att se. Hej. Nice. Jag har köpt en cykel, en Hardtail MTB, lite dirt cykel som man ska hoppa och greja med, vet du. Det är tanken i alla fall. Jag har kollat lite på YouTube-videos och sånt och har snöat in mig lite på dem som håller på att cykla. Och som bara vart jag såg där. Jag bara, jag måste ju köpa något. Jag måste testa. Jag måste cykla lite. Det ser ju svinkul ut. Så idag är tanken att se hur duktig jag är nu. Och jag har ju noll erfarenhet. Så det här kommer bli en helt enkelt en video där vi filmar lite och ser om jag kan göra någonting överhuvudtaget på den här cykeln. Jag har ingen erfarenhet. Men jag kanske... Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Jag ska få se. Vi ska helt enkelt se hur duktig jag är nu. Och sen så är väl tanken att göra en video sen efter sommaren. Och se en sommars progression liksom. Hur mycket jag har lärt mig på en sommar. Ja, det är lite tanken. Så jag har köpt en cykel. Och så köpte jag en hjälm här igår, vet du. Jag ska ha hjälm på mig. Jag är inte som de här ungdomarna som tycker att det är okoolt med hjälm. Jag är gammal man. Jag tycker det är läskigt utan hjälm. Men så nu sitter jag här och väntar på att Hampus ska komma. Han väckte mig faktiskt, så han bor, men han är inte här än. Bara med utan hjälm på en bodyhop kanske. Du gör det. Är du säker? Nej, det är osäkert alltså. Det här borde, det här vet jag. Oh! Jag har kollat YouTube tutorials. Ja, det är det. Då får du visa lite nu då. Ja, men jag tänker att vi ska försöka. Ja. Jag ska försöka göra visa hur mycket så här, jag vet inte vad det heter ens när man liksom. Jag tror det heter table eller något så här, när man vänder bakåt. När man lägger ner cykeln så här.
upp där. Ja, okej. Okay. Och sen är väl målet. Jag tänker, ska vi göra en liten line? Om du ställer dig på den där kurben som är ur. Den i mitten, du? Ja. Ja. Jag ska köra en upp där. Nej! Du, kan du hänga med, tror du? Ja, ja, det går. Jag tänker, om jag hoppar upp där. Ja. Och sen kör jag, och sen svänger höger och sen ner i bowlen kan jag pumpa lite. Ja. Och så försöker jag göra en fly out one hander. Ja. Så jag försöker ur bowlen. Och sen hoppar jag ner där och sen försöker jag göra en fakeys. Jag måste lära mig vad orden är för det här. Det var absolut, jag försöker hänga på. Vad lite. Det ser bra ut. Ah! Jag är rädd. Nej då, bara droppa. Trots att jag är beredd. Nej, men det ser bra ut. Ja, vi fortsätter. Ja. Jag skulle göra one hander, men jag hade ingen för höjd ju. Där, yes! Nej! Nej! So close. Nej. Wow, ja, men det... Och sen, men jag försökte göra en sån här. Kolla. Jag vet inte om mitt styre är för långt alltså. Jag måste. Ja, den jag vill göra barspin eller något. Ja. Men jag tänker en 180. Mm. Vi testar det här. Ja. Det kommer jag på nu. Jag kommer nog krascha, men det blir kul. Ja, ja, det blir jättekul. Så jag hoppar upp på den. Den där då, i mitten. Och sen 180 av. Ja, ja, men kör. Det blir skitkul. Åh! Oh! Jag sa precis, Rasmus, gå och krascha en gång. Jag tänker att det är bättre att committa än att landa snett. Ja, ja, det är ju verkligen. Bara kör. Bättre landa baklänges och krascha. Tror jag. Faktiskt. Ja. Än att landa snett och bara gong. Tänk inte, bara kör. Ah, jag fegar lite. Men det var ändå, det var på väg. Det var 90. Och det blir ju ingen superkrasch ändå. Vi kör igen. Ja, det tycker jag absolut. Jag kom igen. Jag pumpar mina däck lite. Upp, kör iväg. I choose you. Kom igen, brask. Kommer jag försök två. Bra. Ja! Nej! Där var det verkligen. Alltså det var ju. Det var skitbra ju. Jättenära nu. Tror jag flyttade luft i däcket. Tror du det? Kändes det inte som att det... Jag tyckte det vred sig lite. Ja, jag tänkte inte så mycket på det. Det kan vara så, jag tänkte inte så mycket på det. Fan! Men det, kom det, runt, ju, det kommer ju att sätta sig till slut liksom, tänker jag. Du är nära. En gång till, eller? Till, ja. Är det tredje gången? Eller? Men jag tror fan att jag... Vet du vad vi gör? Nej. Vi kollar replayen så får se om mitt däck. För jag tror jag har för lite luft. Ja, jo men... Det kändes konstigt. Det är bara att titta. Vad hände, Hampus? Vadå? Den där sög. Okej, vänta då. Får se. Jag har faktiskt lärt mig, Olli. Ja, du har ju lärt dig. Jag vet inte vad du håller på med. Det är jättehöga. Tänk bara styla till. Det går, du, när kameran är på, då går det inte så bra för Mr. Hampus. Nej. Så jag ser nu om jag kan göra en Olli då. Ja, helt okej. Okay. Nej. Den där var kass. Nej, det här, jag tror vi avbryter det här filmen. Nej, men jag måste göra en bra måste jag göra. Men jag kollade filmen och jag måste pumpa mitt bakdäck för den går rakt igenom. Som jag kände, jag kollade på filmen. Jo, men det, ja, jag håller med faktiskt. Ja, så jag kommer inte, och jag vill inte, jag orkar inte ta sömn. Jag orkar inte få punka direkt. Nej, det är lite. Men det var sjukt att, jag är faktiskt nöjd med det. Men jag kommer vara skitnöjd med. Jag kommer öva. Ja. På lite bara allmän åkning. Jag måste våga droppa ordentligt, hoppa lite. Ja, jag börjar bli bekväm med att åka och sådär nu. Kan droppa lite. Ollin har jag satt. Jag hoppade typ så högt en gång. Men jag tycker vi gör en... Ska inte du göra en line då? Nej, men jag ska göra en Olli.
kanalen. En line, men, alltså jag kan ju inte hoppa över och... Nej, men du kan ju kan du pumpa lite i... Där borta? Ja, jo. Du sa att du var bekväm. Så bekväm med henne, men den är ju jättebra. Det bara rinner svett om mig. Alltså. Ja, du är svettig, jag är inte lika svettig. Men jag var innan, men nu har hjälmen jag filmat för mycket så att nu, nu är jag så här torr igen. Men okej, okay, jag ska, okay, kolla här nu. Ja, vi gör så här. Hampus måste ju få visa att han har lärt sig något också. Så jag tycker Hampus, tar du droppet? Jag gjorde det innan. Jaha! Det är superdroppet. Det är superdroppet där, ja. Hej! Kolla! Det gick ju! Upp med då! Upp med? Ja, kör då! Ta lite fart! Kom igen! Du försökte ju inte ens! Okej, är du med på den här då? Jag är med. Där! Där har jag till att... Min excuse, jag kan sånt. Vänta, jag säger så här, jag ska testa Hampus, jag får testa din bräda. Ja, okay. Jag testar ner och upp. Ja. Jag har hjälm på mig. Ja, du är lite mer säker. Oh, jag ångrar mig direkt när jag sa det. Oh. Ja, jo då, den är bra. Alltså grejen är att Brask är bättre än mig på det där med. Det är inte bra, jag måste bli bättre än Brask. Ska vi se, kom igen då Brask. Yes! Kanske upp också. Men ja, okay, jag okay. Hoppar inte ens. Jag vet inte vad jag det gör. Kanske är lättare upp. Va? Kanske är lättare upp från den lilla megakanten. Oh! Jag kom upp alltså. Ja, det där var jätteclose. Nice. Det är mina skateboardskills. De kommer säkert också öka lite under sommaren. Ja, jag tror... kommer köpa min bräda. Ja, jag tror. Jag kommer ju inte kunna hålla mig. Nej. Dina cykelskills, Hampus, vad tror du? Tror du kommer cykla något i sommar? Kanske. Kanske. Jag lovar ingen, men det är klart att jag kommer testa lite. Men jag är ju inte bra. Får jag testa bara att rulla på den en gång? Ja, ja. Vi kör. Hampus kör cykelsesh. Klaga inte mitt pumpande nu. Nej då. Ta det lugnt med mitt däck. Nej, jag tar. Testar du att ta den här bänken och fakey, åka baklänges fakey ut som jag gjorde? Aldrig. Få se ett bunnyhopp då. Jag kom inte riktigt över. Han tog kanten mot mitt lågt pumpade bakdäck. Åh, du var ju lite hopp där. Ja. Lite kan jag. Men jag kommer inte riktigt över där, men jag tror att kommitté skulle jag klara det. Ja, vi gör det någon gång när jag har pumpat mitt däck. För... Jo, jag känner det med. Så att jag fuckar upp någonting. Kände du att det slog i? Ja, jag gjorde det. Det tog precis i kanten. Ja, men jag tänkte, kände du att kanten... Nej, det känner jag inte. Nej. Det kändes mjukt ändå, men jag hoppade inte så högt. Så det är nog ingen fara. Eller, får jag testa en gång till? Eller... Vi kör det. Casear du med den där... Alltså, jag måste pumpa. Ja. Jag skulle gjort det i morse. Jag tänkte göra det i morse, men jag sov. Hampus ringde och väckte mig. Ja, jag fick väcka honom. Jag blev fett orolig att du inte skulle svara och vakna. Ja, så det är därför jag tänkte faktiskt på det, att jag måste pumpa dem. Men sen så ringde han och väckte mig och jag bara, bråttom, bråttom! Men... Jag känner att det där får nog vara det för idag. Jag kommer träna lite. Det kommer komma ett antal videos från... Jag kommer nog också lägga ut lite från det här, men... Ja. Jag filmar ju inget idag, men det kommer bli. Jag känner att jag vill bara chilla idag, liksom. Ja. Hampus kommer ju också göra lite film. Vi kommer ju skata en del i sommar, även tanken. Jobba på jump och skata. Eller? Ja, jag kommer ju cykla, men... Hänga i först i trampolinpark och sen skatepark. Va? Vi kommer hänga i trampolinpark och skatepark i sommar. Ja, absolut. Det är tanken. Och strand. Och strand. Nu har jag pratat alldeles för länge. Jag pratar så jävla mycket. Okej, vänta. Vi kan säga hej då med att jag hoppar upp för kanten. Ja, vi avslutar med... Då vill jag se commitment här. Ja, det här är the banger of the video. Ja. Hampus upp för den här. Superkanten. Hampus! Nu avslutar vi med ett monster. Hopp. Ooh.
säger hej då på det här.